got his gun and his sleeve on. 900 for gold, man hoodie and gold. Some of the gold are greater than the gold. Look at the door, bang up on your left. För en den blir det godsvang. Andra blir det glasen. Det svider i en fallig sår. När man undrar vad det är livet på. Det är ensamhet och
köket med i största talen med en sån.